Uppgift 21, lösekvationen f a plus 1, det här är vår x också, och det är också x, är lika med 12, där f av x är lika med x multiplicerar x plus 1. Då så, vi ska titta först på f av a plus 1, det är lika med, vi har x där, så har vi a plus 1, sen har vi parentes då, a plus 1, plus 1. Den här båda där är x. Så har vi a plus 1 multiplicerar med a plus 2. Så att multiplicera in så har vi a upphöjt till 2 plus 2a plus a plus 2. Den här gör det jag, 2a och sen a och sen 2. Förenklar vi 3a plus 2. Sen vi ska leta efter a minus 1 också. Så har vi a minus 1. Multiplicerar med a minus 1 plus 1. Båda igen är x. Det här är x. Så har vi, förenklar vi lite. A. Så har vi a upphöjt till 2 minus a. Den. Skulle leta, sätta in dem nu. Så f av 1 först. F av 1 plus 1 upp först. Så har vi a upphöjt till 2 plus 3a plus 2. Och sen sätter här med a upphöjt till 2 minus a. Är lika med 12. Så den här har jag satt in. Där nu. För den där. Och den här har jag satt in där. För den där. Så har vi a upphöjt till 2 plus 3a plus 2. Det här är 2. Den här är 2, inte 1. Det ser ut som 1. Negativ före så har vi minus a upphöjt till 2 plus a är lika med 12. Så den här är 0. Så har vi våra 4a plus 2. 3 plus 1 är lika med 4a är lika med 12. Så det är båda led med 2. Med 2 så har vi 4a. Den här är 0 är lika med 10. Då har vi. Dividerar vi båda led med 4. Så har vi a är lika med. Den här blir 1. 2,5.